3109 eller 4112 eller 4111. Beräkna värdet för uttrycket. Ska skriva uttrycket då. 3x är 4, så tar jag med 2x, så tar jag med 6. När x är lika med 6. Nej, 3. Förlåt. Okej. Så vi tar vi A. Ser A där. För förenkling, så vi ska inte förenkla det. Så har vi 3. Multiplicerar med x är 3. Addera med 4. Subtraherar med 2. Multiplicerar med 3. Igen. Subtraherar med 6. Är lika med. Prioriteringsregel. Så har vi 9. Addera med 4. Subtraherar med 6. Subtraherar med 6 igen. Och just det. Då har vi 9 plus 4. Det är 13. Subtraherar med 6. Subtraherar med 6. Så har vi 13 subtraherar med 6 är 7. Subtraherar med 6. Så har vi 1. Många elever brukar räkna på en gång. Men jag vill att ni ska räkna två stycken i rad. Per steg då. Så att ni ser hur det utvecklar. B. Skulle säga B. Efter förenkling, så vi måste först förenkla, så har vi 3x, addera med, subtraherar med 2x, addera med 4, subtraherar med 6. Jag samlar dem som är lika. Så har jag x, subtraherar med 2. Så har vi x är 3, så skriver jag 3 här ändå, 3, subtraherar med 2, alltså x är 3, så det står där. Så har vi också 1. Jämför och kommentera svaren i A och B. Ja, det finns ingen skillnad. Så förenklar man. Sen svara. Sen räkna ut värde. Är samma sak att inte förenkla. Bara sätta in värde. Men ibland om det blir komplicerad uttryck så kanske det är bättre att förenkla först. Det är lite svårare att räkna egentligen med talet, siffror, än att räkna med bokstäver. Några kanske säger nej, men det är det faktiskt. Meningen varför de introducerade algebra, därför det är jättesvårt att räkna med tal eller siffror.